Erik! Bara stöd! Hej, boj!
Backa!
via, via! Via, buon dio! Come on.
I den 61 matchminuten gör upp sina kurder byte. Utgår nummer 11, Mustafa Ahmed, och in kommer nummer 8, Erik Karlstrand. Hey!
Vid den 67 matchminuten ska BK Södertälje byte. Utgår nummer 5, Felix Nesén, och in kommer nummer 2, Simon Andersson. Yeah.
Stop!
Den 77 matchminuten så gjorde Uppsala Kurd ett byte. Utgick nummer 7, Daniel Aranes, och in kom nummer 24, Johan Järvos. I den 78 matchminuten så blev varningen nummer 6 i den utställde Simon Selin. Sida. Lägg dig på. Ja, lägg dig på.
Yes.
Det är
94 matchminuten ökar Uppsala KUL på ledningen till 5-2 genom nummer 3, Arash mot Arash i hävd. Det här får.